Hej och varmt välkomna till kanalen Gullarullans äventyr. Det är jag, Åsa, Johanna, Zorro och Dora som åker med vår husbil som vi har valt att kalla Gullarullan. I den här filmen så fortsätter vi på husbilsträffen i Skara, Stora Ekeberg, som husbils Annika arrangerar och som ger oss möjlighet att träffas vi som vill och kan och har lust. Men vi älskar i alla fall den här husbilsträffen. Så här blir det husbils hemma hos och alla möjliga hemma hos i olika variationer. Och det är så otroligt roligt att träffa både människor och se hur de har skapat sina hem på jul. Så häng med dag 5 på Stora Ekeberg. Och det jag glömde säga, det är ju så roligt. Det finns, även om man inte kan gå eller kunde gå på den här husbilsträffen. Dels så fanns det ju en parallellt i Sunne. Så det fanns liksom på 2 ställen samtidigt som man har möjlighet att gå. Och sen under sommaren kanske det är lite småträffar här och var. Men sen till hösten så fortsätter det ju. Det är så himla roligt. Det kommer att vara en i Skara i september. Och det går, vi har vår träff 1-3 september. 9-12 maj i Kristinehamn i Värmland. Som Peter Sjöstrand, Livet på utanför scenen, har. Och sen är det ju på Böda Sand 9-12 maj också. På Öland som Jikitas och Our Third Home har. Alltså nästa år. Men det jag vill säga är att det finns otroligt många träffar att välja på helt enkelt. Så kolla, testa. Är det något för er så ja, testa. Jag tycker i alla fall att det var en väldigt härlig upplevelse med husbilsträff. Alltså jag älskar vårt lilla camp här. Ja. Nu är det morgonpromenad. Morgoncykling i skogen här bakom Stora Ekeberg. Får vi se hur många som rullar in idag, dag 2 på husbilsträffen här. Har sovit gott. Pannan har vi inte riktigt liksom fnulat oss. Ja, vad ska jag säga? Nej, men det är att det liksom, jag som ligger ovanpå pannan har ju 2 grader varmare än Johanna. Så hon kanske fryser där nere och jag är varm och så får vi hitta liksom något litet mellanting. Där är några hundar. Vet jag inte vad vi ska här riktigt. Så vi lär oss. Men det blir lite upp och ner och stänga av och på. Här är campet. Stora Ekeberg. Ska vi åka runt här? Vem är det som står här då? Nej men, är det Thomas husbilskanal som står här? Minsan. Thomas och Marie står här. De sover nog nu. Hej! Hej! Kom ni nu eller? Ja! Ja! Inväntar fler bilar. Ja, okej. Okay. Ja. Vi har ju sovit här i något. Ja, att ni kom så sent liksom. Ja, det är supertrevligt. Ja, ja, då vet ni precis var ni ska stå där. Oj, nu luktar det bacon här, tycker jag. Ja. Nu har vi gått runt hela området. Ja. Det kommer en bil. Ja, det kommer en bil. Ungefär 50 bilar. Ja. Hon får väl lära sig, menar jag. Dora får väl lära sig att jag cyklar här. Dag 2. Och Thomas och Marie skulle invänta
julhuset Rulle och julkul med Johnny och nu börjar snurra alla namn här, och Sune, Lycke, Frida, Alex. Så de kommer också och ska ha något litet camp här. Undrar vem som har den fina bussen. Måste vi kolla. Det är jätteroligt det här. Thomas och Marie, de har varit på massa träffar, så de är lite veteraner. Bra att de har fixat tömning och färskvatten här och latrin. Det är ju supernice ju. Så, ska vi hem och fixa i ordning och äta frukost. God morgon Annika och Malenki. Här står en liten plåtis. Good morning. Vilket underbart väder. Va? Vi ses sen. Jag måste hem och äta frukost. Jag är så grymt hungrig. Ja, härligt. Inte cykla på folk så här hur som helst. Inte? Nej, måste ni väja. Good morning, good morning. God morgon. God morgon. Så roligt. Nu kommer de. Nu kom ju några stycken. Så roligt. Gamla och nya bekantskaper. Och så alla dessa härliga hundar. Då har ni nog sett hundfilmen i det här laget. Nu ska vi äta frukost i solen. I campet. Ja, solcellerna. Gud så häftigt. Yay. Ja, de får också backa in här. Det är husbilskanalen som står där bakom. Thomas husbilskanal. Ja, där kom julhuset Rulle, om ni hör någonting av att Dora blev lite... Hon kände väl av hundarna där kanske. Fel. Exakt. Och ge mig en liten del där bakom. Ja, men jag tog ju ut påsen i alla fall. Det är väl också ett litet bidrag. Ja, det var bra. Ja. Alltid något. Alltid något. Jag tog lilla. Kommer de här i full fart. Åh herregud vilken fart. Du är inte med älskling. Dora bara. Oj vad hon kommer ligga sen. Som ska sätta på och tika. Jaha okej. Nu ska jag springa ett varv igen. Nu är det frukost på nya duken. Det var kanske för ett år sedan. Mm. Mm. Men så börjar jag bita när jag inte har naglar på. Mm. Ja, hej på det. Ja, hej på det. Det var du. Ja, det känner jag igen. Vad ska du då, Anna-Lena? Nu ska du ska åka... lämna oss nu. Ja, jag ska åka till Summe. Jaha, vad händer där då? Ja, där ska jag träffa Jikita och Our Third Home. Härligt, hälsa ja, dem så mycket. Mm. Ja, det ska bli hälsa. Jättekul. Jag förstår det. Har du varit där förut? Nej. Nej, roligt. Lika kul som det blir att komma dit, lika tråkigt är det att åka härifrån. Ja. Mm. Men häftigt att du kunde ändå välja två husbilsträffar. Ja, visst. Så kan man ju se det. Ja. Du får det bästa av två världar. Ja, så tänker jag också. Ja. Hur många timmar du köra? Jag vet inte, vad kan det ta? Tre timmar? Ja, kanske. 23 minuter. Beror på hur många stopp du gör. Skulle du inte öva på stopp? Nej, det gör inte jag nu. Inte nu. Nej, det gör jag inte nu. Nej. Det blir... Oj. Ja, vi får se då. Ja. Kul! Hej lillemor! Hej! Hej och välkommen till Stora Ekeberg! Tack! Jag kommer hälsa på dig sen. Ja, men gör vad det. Har du för bil? Jag har en Burster
Det står Lillemor Grönblad på huvudet. Ja, men då huvudan, så. Då hittar jag. Ja. Tack! Hej, hej! Hej, hej! Här kommer Ulrika och Johnny. Och så var det Sune Lycke där som kom. Tycker du är perfekt här? Det blir som en liten filmtull. Och här är det hunddagis. Jag måste råka filma här, för jag missade min kamera. Ja, ja. Hunden där. Nu ska de springa där. Carita och Alvin och Dora och Johanna. Heja, heja, heja! Jag tyckte hon hade några andra hundar. Ja, var det Dora? Ja, hon kom med. Johanna och Dora och vilka var det som var med? Sickan var med. Alvin. Ja. Dora. Ja. Det var fyra. Och Lisa var med också. Ja. Bra jobbat. Jag tänkte jag skulle duscha lite nu. Ja, hur ska det gå då? Jag vet inte, jag kanske trillar lite på vägen, men då kan jag ju skubba bort det sen. Så, här är Reines bil. Scandinavian exklusiv, eller vad heter den? D62? Ja, en Dreamer. En Dreamer? Ja. Det är kanske en drömfångare, det där tecknet. Om den heter Dreamer? Ja, det ser det lite ut som det. Men det är ju något syster till Rapido. Jaha, okej. Okay. Gruppen som tillverkar. Ja, Dreamer. Ja, men är rätt ny eller? 3 år. 3 år, ja. Den ser jättefin ut. Vågar man gå in då? Ja. Ja. Om några månader får jag lägre skatt på den. Jaha, okej. Okay. Fastän den är 3 år. Ja, det är en bonus-malus bonus. Ja, ah, okej. Okay. Så att då kommer vi ner till 5 000 någonting. Det blir mera skäligt. Ja, verkligen. Och vi har väl snart skattebefriat. Det är 25 år va? Ja, ja. 21 år är hon. Så några år till så... slipper vi det. De som står bredvid mig har ju också en plåtis. Ja, är det samma? Nej. Nej. Men de får betala 35 000 sa de, per år. Det var lite skillnad det. Ja. Ja. Och då är min 1 år äldre. Ja, otroligt. Men vad bra den där då, bonus malus. Vad sa du? Är det en lag eller en rekord? Ja, det är en lag. Ja. Vad bra. Och 4 miljözon där har du också se. Ja, så du kan åka in i städer som du vill. Frankrike och Tyskland gäller de. Ja, okej. Ja, fin. Och markis och se. När man är utomlands så då vet man liksom inte var man kör någonstans. Nej. Rätt vad det är så är man i en miljözon. Och ska man inte vara där då är det dryga böter. Så är det. Vi råkade åka in i Köln. Men annars så har vi ju en app så vi kollar lite innan. Ja, ja. Städerna så. Ja. Är det miljözon eller inte? Men vi råkade åka fel där. Så att, men vi klarade oss. Ja. Ja, men då kikar vi väl in lite då. Ja. Tada! Och fint. Ja. Som vanligt är det i en husbil så det är lite stökigt. Man har lite du har inte tittat in i vår. Herregud, det här ser ut som ett hotell jämfört med oss. Ja. Vad fint att du hade gardiner här. Ja. Det är rätt bra skärm. Ja, precis. För solinstrålning. Ja. Och behålla värmen. Och lite insynsskydd också. Man tror att det gör inte så mycket, men det är väldigt mycket. Ja, ja men det var, och det var väldigt fint också. Köpte på Ikea för en 10 och så klippte jag till det bara. Herregud, det är perfekt. Och sen en sån där duschstång. Ja, precis. En sån ska vi också köpa. Ja, så har du ett bord som du kan förlänga sig det ut som? Eller ja. Dubblera eller förlänga? Eller? Man fäller upp i skivan liksom. Ja, härligt. Och så har du kök där. Ja. Och så har du någon silverdusch där? Eller? Ja, det är toa och... Toa där och sängen och duschen där, ja. Och så är det garderob här. Ja, det är otroligt mycket plats.
Det tror man ju inte i en plåtis att Nej. Det ska vara så mycket plats. Och det är en ganska stor toalett och ja. Dusch. Ja, ah, fint. Stort och så kylskåp två. Och en mikrovugn. Ska vi se om jag kommer in här. Ja, det var det ju. Jättestort kylskåp. Och så mikro där, ja. Och en stor säng. Och där har du fönster där bakom, eller vad är det bakom det gråa? Nej, där är det bakluckorna. Så där isoleras från isolervägg från bakluckorna. Aha, okej. Okay. Så där har du förvaring. Ja. Alltså utifrån. Men det är bara sånt här avstånd mellan täcket och bakluckan. Ja, liksom. Okej. Okay. Så det är bara för att slippa få drag i huvudet fattar. Och sånt där. Jaha. Och så har du lite här under också förvaring där. Ja, precis. Men det var ju läckert med de här silvergrejerna. Det blir så lite båtkänsla. Ja. Och så en liten disco där. Och, men bra köket också. Ja, tycker jag. Vad är det där för mackapär? Är det en kaffegrej? Det här? Ja. Det är en dammsugare. Okej. Ja, det var en udda dammsugare. Ja. Nej, men det tar lite plats. Ja, jag ser funkar det. Funkar väldigt bra tycker jag. Ja, så mysigt. Kan du vända på stolarna också eller? På de här? De här förarstolarna? Ja, förarstolarna kan går att vända. Ja. Ja, precis. Så du kan sitta här om du vill med fler pers. Ja. Och det bästa med hela den här bilen. Ja, vad är det bästa? Det är gasoltuberna. Jaha. Dada, ja, de var ju verkligen praktiskt placerade. Så man behöver, har aldrig sett tror jag. Man behöver aldrig krypa och slänga där bak med tuben framför sig. Och den bara in med den på slangen så är det klart. Ja. Superskönt. En svensk flaska. Ja, jag såg det att den är nog spansk där ja. Du är internationell. Ja. Ja, men det var jättefint. I Spanien så är det liksom svårt att hitta ställen där man kan fylla svenska. Ja. Det är inte helt lätt. För du fyller på, du byter inte. Man jo. Fyller på i Spanien. Nej, eller? De här byter man. Aha. Man kan både fylla och byta. Ja, okej. Okay. De spanska. På de flesta sepsasta bensinstationer i Spanien så kan man gå in och byta. Ja. Kostar 20 euro att byta. Ja, ja. Härligt. Kan inte du öppna det och visa? Jag tyckte det var så himla häftigt att det var så glid dörr, ja. Ja. Det kan man sitta med skitdörren öppen. Ja. Helt utan att man får in. Precis. Flugor och skitdörren. Ja, men det var ju fiffigt. Ja. Ja, får se om alla andra plåtisar jag träffar har såna också. Då. Ja, ja. Hur länge har du haft den då? 3 år. Ja, du köpte den direkt ny. Ja. Ja. Ja, ah, ja. Härligt. Och så har du varit överallt. Nej. Men lite Sverige och lite Europa. Och... Ja, Europa har ju bara blivit Tyskland, Frankrike. För att målet är ju att komma till Spanien. Ja. Så man åker igenom. Man måste ju åka igenom. Ja. Men man tar ju ordentligt med tid och åker av autobahn. Ja. Så, lite härliga stopp på vägen. Precis. Och när jag åkte ner så körde jag betalväg i Frankrike. Ah, okay. Hela vägen. Mm. För att se hur det var. Ja, hur var det då? Ja, det var... Jag skulle ju säga att det var inte så mycket trafik som jag hade förväntat mig. Nej. På autobahn. Nej. Eller på franska autobahn. Men på vägen hem så körde jag icke-betalväg. Ja, ah, okej. Okay. Och då tyckte jag att det gick ju nästan, inte lika fort, men det var mer trögkört. Mm. För att du kör 2-3 kilometer, sen kommer du rondell. Ja, det är mycket rondeller. Sen kommer du 2-3 kilometer och sen kommer du rondell. Ja, så är det. Håller du på i 30 mil. Absolut, så. Det märkte vi också. Ja. Men å andra sidan får man ju se så mycket längs sådana vägar. Precis. Liksom. Har man inte bråttom så föredrar ju vi det. Fastän det är mycket rondeller. För att det är så mysigt i de här små byarna och man kan stanna. Och... Det är ju det. Ja. Men har man bråttom så blir det ju en lite snigelfart. Ja. Så är det ju. Men för den skull är det inte mycket trafik. Nej. Det är det inte. Utan det är ingen trängsel på vägarna. Nej. Det tar tid liksom. Så är det. Och nu är vi på husbilsträff i Skara. Har du varit på många husbilsträffar?
Nej, det här är den första. Är det första? Det är för samma för oss ju. Den första stora. Ja, ah, okej. Okay. Ja, ja. Annars har vi väl varit på någon, några mindre. Ja, ah, okej. Okay. Den första stora. Ja. Ja, men det är roligt och vi har ju fantastiskt väder här. Så. Ja. Vet inte hur många bilar det är nu. Nej, det var väl... Har du hört någon siffra? Ja, det var 50 ungefär igår kväll. Ja, ah, okej. Okay. Och det har rullat in några i alla fall. Kanske ja. Är 55 nu då. Ja, det är det. Vi får se då vad som dyker upp. Men tack snälla för att jag fick se. Heter Dreamen något förresten? Har du döpt? Nej. Nej, nej, Dreamen. Ja. Ja, men tack snälla. Fräckoshoppen. Ja. Oh. Nu är det öppet. Och den heter Fräckoshoppen, jag bara sa det. Ja. Oh, världens finaste renar. Plåtisrenar och plastisrenar och större ren och ljuslyktor. Ja. Och de här ljuslyktorna är ju för fina. Nu har han uppgraderat dem också. Kolla. Mm-hmm. Där åkte något. Ja, men de var mycket dubbelt och tjocka. Den här var liksom lite tyngre. Verkligen. Och lite större också, ja. Ja, den där är nog efter vad Gill som önskar. Finns det ingen sån här liksom långbil? Och det där var också något nytt, eller? Ja, den här har nog haft länge, men han har skickat med några nya. Ja. Och lika har vi någon ripa här. Här är någon delfin. Jag går och lägger här i vattnet. Nej, det kan inte vara delfin. Vad heter det? Gös? Eller något? En lax kanske. En lax. Jag lägger här i vattnet. Ja. Så ja. Vi gör det. De har så dåligt med delfinen på. Ja, jag tänker delfinerna är väl inte så vanligt förekommande. Det här har vi ripan. Titta vad fint. Och lite plåtisrena måste vi ha lite olika sorter. Ja. Han har ju utvecklat en version 3 nu också. Ja. Han uppgraderar hela tiden. Ja, för den här är liten men fylld kropp. Men med fina under... Vad heter det? Plattan. Som man står på. Ja. Ja. Fint! Var det något mer då? Som var nytt? Ja, den är lite mindre. Ja, det var delfiner. Ja, delfiner. Eller harr kanske. Men de hoppar inte. Nej, de hoppar nej, jag vet inte. Ja, men vad härligt! Åh, vad roligt! Hoppas du säljer massor! Ja, visst. Ja. Det är roligt, de här små, de finns i tre varianter kan man ju säga. Det här har originalet, den där, det är lite enklare bottenplatta. Sen har du det vi också kallar kyrkokanting. Ja, precis. Julhuset Rulle har anlänt. Ja. Har ni anlänt bra? Ja, det har vi. Det gick bra. Ja, det gick bra allting. Härligt. Andra hälften. Jajamän. Ja, det har gått bra för dig med eller? Mycket bra. Välkommen hit då. Jag tackar. Se nu, han har jätteont i sin rygg för när han kom hem, när vi kom hem från utlandet. De är tysta nu. Ja. Vad är det som händer? Vad är det här? Ska man vara som här? Ja, det lär man ju. Gud vad roligt. Ja. Ja. Nu ska vi se om det blir blivit något. Sist jag kollade på solcellsladdningen, då hade jag 90%. Ja. Jag har fortfarande 90%. Oj, det har inte hänt någonting. Aha. Vad har du för lapp där då? Jag vet inte, jag hade sett den, men jag litar på det att det inte står någonting. Johanna idiot eller något. Ja. Vi ska ha det nu så att vi känner varandra här. Lär känna varandra mer. Det står vad som helst på den lappen. Ja, kan du göra. Vi har inte haft den en vecka. Nej, men hon överdrev. Ja. Vi gjorde det i lördags. Ja, och nu, vad är det för dag idag? Det är onsdag. Lördag, söndag, måndag, tisdag, onsdag. Okej, fyra dagar då. Ja, fyra är lite skillnad ändå. Men det är absolut ska det ätas upp idag. Ja. Tobbe då? Tobbe kanske är hungrig. Ja. Tobbe vill... Men vad är det som är Ove? Ja. Men du har ju ändrat dig sedan igår. Ja, det är någonting som har förändrats. Ja, jag var utvilad. Ja, det kan vara det. Jag hade keps på mig. Ja, du hade keps, ja. Ja, så var det. Ove, ja. Nej, men jag tänkte, när jag behöver fylla den, då vet jag att jag ska gå där. Men jag ja, för det är ju ett riktigt kök. Jag förutsätter att det är riktiga kranen. Ja, vi får gå och spana på det. Ja, det får vi göra. Och någon disk. Ska vi göra det nu direkt, det eller? Vi ja, vi gör det. Då går vi och kollar läget. Fast vi diskar för hand, men... Vi kan kolla. Ja, ja, men vi kan ju ändå kolla. Jaha, är det sån? Så i skolmatsalen? Ja. Jaha. Jag tycker vi går och kollar. Ja. Både travbanan och Skara Sommarland är i gångavstånd.
härifrån. Ja, det är ju kanon ju. Det är, vad ska du säga, det är 9 kilometer till Axvall, så det är 7 kilometer in till stan. Ja. Och cykelväg finns där. Ja, det är så himla fint här, alltså, verkligen. Men det blir ingen rundtur nu, det får bli nästa år kanske. Det är så stökigt i alla ja. Nu de håller på att renovera och gör ordning. Ja, men lite frukost skulle vi få från fredag, va? Imorgon. Imorgon börjar det. Mellan 8 och 11. 8 och 11 blir det. Är frukost? Ja, men man får ta med svindarna, va? Eller? In på frukosten? Nej, det tror jag inte, för att jag har frågat Annika. Det fick man inte. Då får vi gå varsin gång. Ja, vi får gå varsin gång. Så får det bli. Ja. Yes. Får du kolla köket då? Ja, det gör vi. Tobbe, han delar ut klisterlappar till alla nu, så att vi ska veta vad de heter. Ja. Och här har vi ju Ingela också. Henne skulle vi också titta på. Vi skulle titta på hennes plåtis där. Kommer vi mitt i maten? Vad sa du? Det är lugnt. Hej Sickan! Ja, hon är glad. Får vi komma in, Sickan? Varsågod. Men vilket härligt tyg du hade här, såg jag nu. Med fina fjärilar. Åh. Hej Sickan! Hej! Var har vi hamnat nu då? Ja, de ska inte komma in. Bovarna ska inte komma in, de får stå där. Det är bara jag som får stå här lite. Hej! Hur länge har ni haft den här då? 4 år. 4 år, du och Sickan? Jag och Sickan. Ja. Oh. Vad är det för sort då? Det är en Adria. En Adria. 2019. Ja, 2019. Ja. Härligt. Oj, den var ju häftig. Ja, den är kvinnor. Ja. Och så lilla Omnian där. Omnian har kommit fram. Ja. Och den var ju en cool makraméväska där. Så roligt när man ser liksom vad folk har för några grejer. Så det mysiga sängen och öppna där bak, ja. Ja, men det är ju det bästa väl med plåtisar, att man kan öppna där bak. Ja, det är härligt. Det är lyxigt. Och så har du toa där och ett litet handfat. Jajamän. Ja, vad mysigt. Var har du varit då med lilla Adrian? Jag har åkt omkring i Sverige. Ja, de här åren. Ja. Jag har varit på Öland. Ja. Öland och härligt. Vildmarksvägen var förra året. Såg du några renar? Nej. Nej. De höll sig undan. Gjorde det? Ja. Och nu är vi på husbilsträff. Ja. Är det din första? Nej. Nej. Jag är med i Agda-gruppen. Ja. Så där har jag varit på flera träffar. Ja. Kul. Tjejer som kör husbil. Just det. Och som har du en höna på... Jag har en lös som sitter. Ja, en liten löshöna. Ja, precis. Ska väl ha skaffat en sån där dekor. Ja, precis. Och så är det ju Annikas träffar, är jättetrevliga. Ja. Är det för andra gången, eller? Nej, det är nog fjärde gången. Ja, för jag hörde någon som hade varit på alla 5 träffarna. Ja, det är fjärde gången. Ja. Så det är nästan alla då. Ja. Ja, super. Och jättefin ställplats. Ja, verkligen här. Ja. Mm. Man sitter och eldar på kvällen och har det trevligt. Ja, gud så härligt. Ja. Om man vill hänga med på dina äventyr, har du någonting? Nej, jag har inte. Nej, du är lite hemlig. Ja, jag får kanske försöka skärpa mig på den punkten. Då lägger jag väl ut att någon Instagram-konto har jag väl kanske, som jag skulle göra lite mer offentlig kanske. Ja, vi får se då. Du får höra av dig, det kanske kommer. Det kommer. Man gör det man tycker är roligt helt enkelt. Ja. Ja. Ja, men vad härligt. Ja, men då ska vi gå vidare då. Ja. Tack så mycket för tips. Heter Adrian något? Nej. Något namn? Inget namn? Jag har inte döpt. Nej. Men det kanske kommer också. Det kanske kommer också. Vi får se nästa gång då. Det fantasi. Ja, vi får se då. Ja. Ha det så bra. Ja. Hej då. Jesus. Nu ska vi se, här står Eva Kristina med sin bil. Nu ska vi se. Jag väntar alltid på henne. Vissa är såna. Det är så. Hon försvinner in här. Är det här ditt vrålåk? Nej,
Gud, det ser ut som en limousin, alltså, så här hemlig kändisbil. Mina barnbarn säger mormor, du ser ut som en agent. Ja, den ser lite så här hemlig ut faktiskt. Ja. Ja. En Mercedes, och på kvällen kommer vi kanske få se uppfällt tak då. Nej. Imorgon blir det uppfällt tak. Ja. Men vad sover du i natt då? Utan uppfällt tak. Hon kryper in då. Jaha, kormet kryper. Precis. Är inte sängen där på taket? Nej, det är ju ståhöjd. Ja, just det då. Det är fyra bäddar hade du. Ja. Då kunde du välja att raka. Ja. Mm. Kul. Ja, det blir jättebra. Men du stannar till söndag eller? Ja. Ja. Men då kan vi komma och titta sen när det är uppfällt inuti. Ja, vi kan titta i före och efter. Ja, precis. Venturer heter, ja, Agda såklart. Agda-märket. Här har vi så. Åh, vad tjusig. Verkligen. Men nu har jag ju mörklagt bara för det är så mycket sol, va? Ja. Så att man ser inte så mycket. Jo, men jag ser. Det är så compact living. Hej. Ja, det är verkligen. Hej Vera. Hej. Älskar du ligga där? Men jag mysigt med ett litet tält och ett litet ben där. Åh. Ja, men det var mycket större än jag trodde. Och du vet, kylskåpet är ju jättestort. Alltså det är det vita? Det är det som ligger där under facken där. Jaha, okej. Okay. En sån box. Ja, oj, verkligen. Nej, men alltså, det här, jag har ju den som personbil. Ja, jag förstår det. Och så på vintern tar jag ju undan alla sängkläder och så, men alltså, ja. Jag är jättenöjd. Ja, förstår det. Och sen tar du upp taket då sen så att du kan stå här inne. Ja, men gud, jag så häftigt. Jag vet du, så att jag har lite problem. Oj då. Och få upp den? Få ner den. Jaha, få ner den. Ja, okej. Okay. Ja, men det blir bra. Det går jättebra. Jag klarar mig. Jag är inte så lång, vet du. Nej, nej, nej. 1,59 krymper. Ja, okay. Så till slut så blir det teskedsgumman ett av det. Ja. Då behöver du inte ha någon takbox sen då. Nej, men det är jättebra. Ja, nej, men gud vad fin den var. Men som sagt var jag stod... Ja, men det får vi titta sen när du fäller upp det då. Imorgon. Perfekt, vi ses sen. Jättefint. Ja, verkligen. Mm. Nu går vi på väg till diskmaskinen. Gud vad fin. Ja, verkligen fin. Det var nog det häftigaste jag sett, tror jag. Ja, men den var så tjusig. Ja. Den var väldigt liksom... Den är så, alltså den är ändå så lite som man kommer ju fram. Ja. Nej. Du kan stå på vanlig parkering, va? Ja. Det är perfekt. Ja. Billigare på färger alltid. Ja, såklart. Ja. Hur lång är den? 5,14. Ja, 5,14. Helt perfekt. Ja. Nu kommer SUS också. Det var ju ganska enkelt egentligen om man tänker efter. Att ha en stor LMC och ligga och köra ensam, det är inte roligt. Nej. Sen är den ju ljuvlig att köra. Ja. Så att, och då tänkte jag så här, jaha, nu har jag min guldålder. Nu ska jag se till att ha gott. Ja, helt rätt. För att maken kunde inte ta med sig någonting. När jag begravde honom så slängde jag ner en liten sån här flaska med whisky. Den kanske frös. Men jag kan inte ta med mig något. Nej. Så livet är nu. Man ska ta all sin glädje och sina lustar och göra det som är rätt. Helt rätt. Vi håller med dig till 100%. Wow. Ja, nu kommer nästa här. Men ni har inte sett det häftigaste. Nej, det vill säga imorgon. Jaha, det blir imorgon. Oj. Nej, men här är väl frukosten då imorgon? Nej, då ska man gå in i andra. Wow, vad stort. Alltså, det här är ju ett sanatorium då. Verkligen såna här gångar. Usch, har du byggt ett Nej. Ja. Här var det kök och diskmaskin och... Mikro fanns här. Och mikro. Ja, här fanns mikro. Och här står det på rad spisar. Nu var det diskmaskinen som sa att man kunde använda att fälla ner bara.
Men var, gick vi inte förbi en diskmaskin där? Nej, men inte den diskmaskinen. Alltså sån där... Ja, en sån där... Jaha, nej det vet jag inte. Vad är det här då? Här är toaletten, här går jag in då. Här kan det inte vara diskmaskin. Mm. Det var ingen dörr ens. Nej, du får kissa utan där. Nej, det gör jag tänker inte. Ja. Du får kissa där då. Jaha. Oj, det är ja, men här är ju en dörr. Här är ju en dörr. Ja. Här. Jaha. Man vill väl inte helst bajsa med öppen dörr. Var kommer den ifrån? Den är tysk. Tysk bil. Hur gammal är den? 98. Gud, så snygg. Så snygg. Ja. Jag vet att du gör i rätta bättre flien än att illa fäkta. Oh. Från alla dem, någon som ljuger sviker. Snackar du, springa härifrån. På öga klackar, du är framåt men du faller. Du är framåt men du backar. Du kommer aldrig härifrån. På öga klackar.